Ska jag? Ja, du måste. Okej, okay, ett, två, tre! Varför slängde du här? Tack som fan! Det är sånt man gör när man älskar någon. Ja, Adam. Jag älskar dig också. Gör du verkligen det? Ja! Alltså fan, jag tycker man borde säga det ofta. Leon, jag älskar dig. Skärper du? Jättekul. Har du pratat med dem eller? Ella. Ja men vadå, det känns väl lite privat. Vart ska du? På toa. Vänta, jag går. Ella. Men Nadja, jag älskar dig också. Skärper dig, det räcker. Okej, här, jag har lite plats. Är du okej eller? Skit också. Hur är det? Har du fortfarande inte berättat för Leon? Men nej. Jag känner mig så jävla dum. Hur ska jag säga att jag älskar honom när jag har gått och strulat med någon bakom hans rygg? Mm. Och det är inte vem som helst, det är ju mitt ex också. Du kanske borde försöka att berätta för honom. Jag ska. Det kommer gå jättebra. Mm. Oh. Skulle du inte kissa dig? Nej. Okej, hjälp upp. Så, mot köket!